Men gud, vilken bröllopsresa älskling. Grästorp, det är nästan lite mäktigt. Kyparen! Vi är illhungriga här, Börte. Så kan du inte säga, vi är på en fin restaurang. Så det inte tar så jävla tid att få in menyer, eller? Men de kommer la snart. Kyparen! Lugna ner dig. Hallå? Du väcker ju Hilding till och med. Så, ursäkta att det dröjde. Jaha, det var du ja. Jag jobbar i fan inte på ackord i alla fall. Här har vi menyn. Tack. Tack. Vill ni ha något att dricka så länge? Ja, ett glas mjölk vill jag ha. Nej. Nej. Nej, ta in en flaska vin istället. Då kommer jag strax. Ja.